Hejsan på er allesammans, Linus här och hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny video. Hoppas ni alla mår bra trots den märkliga tid vi är i och att ni haft en bra jul. Själv har jag precis blivit frisk efter att ha haft corona. Så jag satt i karantän över hela julen, vilket inte var jätteroligt. Men klarar mig ändå undan ganska bra med en lättare förkylning, så att man får väl ändå vara glad för det. Med tanke på hur den sjukdomen kan drabba vissa. Så får man väl vara tacksam för det ändå. Så det är skönt att vara ute och promenera lite sånt nu igen och vara på benen igen. Däremot inte åka tåg, där får jag vänta lite till mig tror jag. Och det ska man ju helst undvika också just nu med tanke på smittorisken. Som ni ser så befinner jag mig på Ramlösa station. Och du undrar ni säkert, flyttade inte du till Umeå? Och mycket riktigt det gjorde jag. Men sen i mitten av november så har jag befunnit mig här hemma på grund av att det blev distansundervisning och jag kände att jag ville inte sitta själv i min lägenhet där uppe, så därför flyttar jag tillfälligt hem hit och sitter här och pluggar istället. Men min förhoppning och min plan är att jag ska ta mig tillbaka till Umeå nu i januari igen. Det är ju mycket som är upp och ner just nu. Coronan gör ju både det ena och det andra och det tredje och gör att vi har restriktioner till höger och vänster och begränsad möjlighet att leva som vanligt. Vilket man bör bli rätt trött på just nu. Jag tror att det är många som känner att de längtar tillbaka till ett normalt liv. Och det får vi hoppas på nu när de har börjat rulla ut vaccinen. Så det är väl det som blir ljusglimten i det hela, att de har börjat vaccinera vissa äldre nu, vilket är jättebra. Och att massvaccinationen för övrig befolkning snart kan komma igång. Med denna video tänkte jag att jag skulle önska alla ett gott nytt år. Idag när jag spelar in är det den 29 december och när den släpps är det nyårsafton. Och det är dags att lämna det här skitåret 2020 bakom oss, som jag tror många skulle sammanfatta det som. Och det håller jag med om. Det har varit ett ganska tufft år på många sätt och vis. Vi har fått göra många inskränkningar på vår vardag. Det har varit många restriktioner och mycket ovisshet också och ångest med att hur blir det med corona? Kommer det bli bättre eller sämre? Och hur länge håller det i? Och det har varit ett ganska tufft år för både mig själv och väldigt många av er också tror jag. Men jag tänkte att jag faktiskt skulle lyfta lite ljusglimtan, för att trots allt så finns detta ändå. Vi hade ju 2 månader i januari och februari där innan pandemin bröt ut som vi faktiskt kunde göra lite resor och bli lite vidare till kanalen. Och sen har vi ju sommaren som var ganska lugn med... pandemin var ganska lugn under sommaren nu. Och då kunde vi ändå ut och göra lite resor med bland annat ett tågluffarkort som vi köpte på SJ. Och under året har vi besökt alldeles möjliga ställen i landet, från Simrishamn i söder till Kiruna i norr och Björkliden och Åre bland annat och ja, alldeles möjliga ställen, Mälardalen och hit och dit. Men istället för att jag står och ältar en massa resor jag har gjort, tänkte jag att ni ska få se en liten recap som jag har klippt upp till er. Med lite klipp från olika resor, så hoppas ni tycker om den. Innan jag spelar upp den så vill jag bara nämna några ord om kanalen också, för det har faktiskt gått ganska bra under året. Trots att det har varit som det har varit. Jag har gått ifrån strax över 400 prenumeranter till ungefär 815 är jag på nu. Vilket är fantastiskt. Det är väldigt, väldigt roligt att det är så många som tittar och prenumererar och så vidare. Och sprider mina videor vidare. Så att det är stort tack till er alla för det. Det är det som får den här kanalen att drivas framåt och för mig att vilja fortsätta. För att ni uppskattar videorna. Så att det är väldigt roligt. Så jag hoppas den utvecklingen fortsätter. Och nu har vi på 800, så har vi inte jättelång kvar till en stor milstolpe. Så att vi får se vad som händer under 2021. Men förhoppningsvis blir 2021 ett bättre år där vi kan ut och resa mer och ha roligt helt enkelt och leva lite mer som vanligt. Hur som helst, gott nytt år på er alla och nu lämnar vi 2020 bakom oss och öppnar dörrarna och välkomnar in 2021.